Jag har som överskrift sant lärjungaskap. Och läser från Lukas 14 och vers 27. Det är Jesus som säger detta. Den som inte bär sitt kors och följer mig kan inte vara min lärjunge. Om någon av er vill bygga ett torn, sätter han sig då inte först ner och beräknar kostnaden för att se om han har råd att slutföra bygget. Annars, om han har lagt grunden men inte kan bygga färdigt, är det fara värt att alla som ser det kommer att håna honom och säga: den mannen började bygga men kunde inte slutföra bygget. Eller vilken kung går ut i krig mot en annan kung utan att först sätta sig ner och överväga om han med 10 000 man kan möta den som kommer emot honom med 20 000. Om han inte kan det skickar han sändebud och ber om fred, medan den andra ännu är långt borta. På samma sätt kan ingen av er vara min lärjunge om han inte avstår från allt han äger. Salt är bra, men om saltet mister sin sälta, hur ska man då göra det salt igen? Varken för jorden eller gödselhögen duger det. Man kastar bort det. Hör, du som har öron att höra med. Om man läser i vers 25 här, ett par versar innan, så står det att stora skaror följde Jesus. Och vi förstår att det säkert var av olika orsaker. Många judar på den här tiden förväntade sig ett jordiskt kungarike. En messias som skulle befria dem från romarna. En politisk och religiös ledare. Andra kanske följde Jesus för att han gjorde under. Han botade sjuka, han gjorde helande under, han gjorde bröd under. Gratis mat var ju inte så dumt få. Andra kanske följde för att Jesus var en häftig grej. Det fanns ju många fördelar med att hålla sig till Jesus. Jesus kunde ha fyllt både Globen och Ullevi med svenska mått mätt. Men inför denna stora skara människor så börjar Jesus undervisa om sant lärjungaskap och att beräkna kostnaden. Jesus, du kan ju skrämma bort dem, kanske vi tänker. Janne och jag var 4 veckor i Bulgarien på semester i sommar. Vi har ju åkt till lite så här udda länder, kanske ni vet. Mycket beror det på att det är ett fågelrikt land. Vi fotar gärna fåglar och fågelskådar, bland annat. Men där, när vi var längs med Svarta havskusten, så kunde man se stora, fina hus. Halvfärdiga, övergivna. Och en del kunde man ju se tydligt att det var säkert tänkt som ett väldigt lyxigt och fint hotell. Men varför har man slutat att bygga? Och vi frågar bulgarerna där, hur kommer det sig att det står här och var står stora byggnader som man inte har slutfört och man bygger inte på längre? De är bara halvfärdiga. Och de förklarar för oss att det beror på att det brukar komma väldigt mycket ryska turister hit. Och det var det som man levde på väldigt mycket, men på grund av bojkott mot Ryssland, så har de inte råd att åka hit som förut. Och många var på väg då att bygga hus, hotell och annat. Men de kunde inte slutföra sitt bygge. Och det kan man ju säga att det är en väldigt sorglig syn att se ett sånt bygge. Med tanke på vad Jesus sa här om att beräkna kostnaden. Att ta sitt kors och följa Jesus. Att ta sitt kors, det förstod säkert judarna och de som lyssnar på Jesus här, vad det innebar, vad han syftar på. Det betyder ju att det ingår både prövningar och lidande, svårigheter med att följa Jesus. Att ge upp allt, sa Jesus. Och vad betyder det? Det har nog många funderat på det där. En del har trott att det måste vara bokstavligt. Man ska sälja allt man äger och göra sig av med sina ägodelar. Men när vi läser vidare i Nya Testamentet och Bibeln förstår vi att det inte riktigt är det Jesus menar. Hans lärjungar hade ju fortfarande sina fiskebåtar. De hade fiskenät och de hade familj och de hade hus och så vidare.
Men det Jesus vill komma åt är ju naturligtvis våra hjärtan. Hjärtats tro och överlåtelse. För när vi gör det, då kommer Gud, och kommer han, Jesus, att lägga grunden, vara grunden i våra liv. Han kommer att bygga vårt livs bygge, och han kommer också att slutföra bygget i våra liv. Vi läser i Filipperbrevet 1 och 6. Jag är övertygad om att han som har börjat ett gott verk i er också skall fullborda det in till Kristi Jesu dag. När Jesus är grunden, då gäller det. Och när vi håller oss till honom. Jesus måste vara grunden för bygget i våra liv. Och det är han genom tron. Jag säger det igen tydligt. Jesus måste vara grunden i våra liv, och det blir han genom tron på honom. Jag vill nämligen nämna lite här om något som faktiskt skakade om mig här i sommar för ett tag sedan. Och jag vill varna för de här tankarna som nu sprids. Det är inget nytt, det har spridits länge, men det har kommit ut en bok ganska nyligen. Jag hade ingen aning om detta. Jag har inte satt mig in i detta. Jag har inte läst boken. Jag kommer inte att läsa den. Men jag vill varna för den. Det är för att jag anser att det här närmar sig New Age-tankar. Och jag kommer att förklara varför för er. Boken handlar om det som kallas apokatastasis. Alltings återupprättelse. En form av universalism, alltså att alla till slut blir frälsta. Den boken som jag syftar på nu, jag var tveksam, ska jag nämna namn, ska jag nämna titel? Men jag har redan nämnt det här i Parousia Missions nyhetsbrev, lite kort och varnat. Jag kommer att skriva en Olins fundering om detta. Jag fick en vänförfråga nämligen på Facebook, som jag svarar ja på utan att veta egentligen vad den här... känna till de här personerna, jag kanske kände det namnet bara. Boken heter Tidens fullbordan, är skriven av Madeleine och Peter Wallgren. Som jag sa, jag har inte läst boken och jag kommer inte att läsa den. Men det samtalet och den diskussionen som vi hade på Facebook och även privat på mail, det tyckte jag var skrämmande när jag såg konsekvensen av vad den här läran för med sig. Man utgår ifrån enstaka meningar, enstaka verser taget ut sitt sammanhang för att stödja det här. Bland annat i första Korintherbrevet 15 från vers 22. Liksom i Adam alla dör, så ska också i Kristus alla göras levande. Det här menar man då att det gäller alla. Alla är syndare och alla ska göras levande då. Men var och en i sin ordning, fortsätter Paulus skriva, Kristus som förstlingen och sedan vid hans ankomst, de som tillhör honom. Det var de det gällde. I vers 28. Och när allt har blivit lagt under honom, då ska sonen själv underordna sig den som har lagt allt under honom, alltså fadern. För att Gud ska vara allt i alla. Från den lilla meningen gör man alltså denna läran, att alla ska bli frälsta. Men grammatiskt så betyder ordet alla här, alla i den gruppen som det syftas på. Det har ju Paulus då tidigare här varit tydlig med. Det är de som tillhör Jesus. Vi kan ta ett annat exempel där samma uttryck finns. Kolosserbrevet 3:11. Jag tror att det finns fyra verser med detta uttrycket. Alla syftar på samma sak. Kolosserbrevet 3:11, ja. Här är det inte längre fråga om grek eller jude, omskuren eller oomskuren, barbar eller skyt, slav eller fri, utan Kristus är allt och i alla. Än en gång, det gäller Guds folk, Guds församling, de frälsta, de som tror på Jesus. Det man nu säger, jag hoppar lite här nu på kommentarer,
Jag går inte in i hela den här läran, för det skulle ta för lång tid. Jag bara tar lite kommentarer för att visa er, om ni inte känner till det här, vad det handlar om. Elden och eldsjön, det är alltså den som talas om som ett straff i Uppenbarelseboken. Den renar, påstår man, så att alla blir frälsta till sist. Så alla får ta sitt straff, som inte alltså är frälsta, menar man, men efter det så blir de frälsta. Det innebär att Gud tvångsfrälser människor plötsligt, vilket han aldrig skulle göra. Och en del av det jag kommer att säga, det är också kommentarer som jag har skrivit. Det ligger öppet för alla som är inne på Facebook. Det är därför jag inte drar mig för att citera detta. Det är inget privat alltså, utan det här ligger öppet där. Om det överhuvudtaget hade funnits stöd för detta i Bibeln, vad är det som säger att människor som hatar Gud blir dömda för sin synd, då plötsligt ska vända sig och ändra sig och vilja älska Gud? Det står istället tvärtom. De orättfärdiga fortsätter med sin orättfärdighet, de rättfärdiga med sin rättfärdighet. Det är två vägar. Ofta hatar man nog Gud ännu mer om man får stå för sin synd som man inte ens vill erkänna och bekänna. Det var lite inom parentes. Man säger, om inte Gud kan göra detta skulle hans plan att upprätta allt misslyckas. Mina tankar går till ett annat citat av Kenneth Copeland, en av de värsta, mest falska villolärare kanske i vår tid. Som står och skryter och påstår att den största misslyckaren är Gud. Därför att syndafallet skedde ungefär. Det jag såg av de kommentarer som jag fick i den här diskussionen, det var att man blir blind för helheten. Man omtolkar sen tydliga texter som redan står i Bibeln. Jag kommer att göra en sammanfattning sen av det jag upplevde av detta, som faktiskt tycker jag är ganska skrämmande. Jag blev ganska omskakad att det var så här illa. Jag vill ta 4 punkter senare och visa vad som händer när man tar in en sån här lära och konsekvensen av den. Man menar till exempel att 1 Korintherbrevet 3 kan gälla alla människor. Det står så här från vers 11, läser jag då. Till någon annan grund kan ingen lägga än den som är lagd, Jesus Kristus. Om någon bygger på den grunden med guld, silver och dyrbara stenar eller med trä, hö och halm, så ska det visa sig vad var och en har byggt. Den dagen kommer att visa det, eftersom den uppenbaras i eld. Och hur vars och ens verk är ska elden pröva. Om det verk någon har byggt består provet, ska han få lön. I det här kapitlet talar Paulus, han skriver om till församlingen. Han skriver att de beter sig som andliga spädbarn, alltså andliga spädbarn i tron. Han skriver om att de är Guds tempel och så vidare. Här menar man att, här säger man då att Paulus skriver visserligen till församlingen, men det finns inget som säger att han inte skulle mena alla människor. Förstår ni vad jag menar med att man då närmar sig New Age-tankar? Gud finns redan i alla, vi måste bara inse det. Grunden, Jesus alltså, finns redan i alla. Kristus finns redan i alla. De måste bara inse det. Det här mönstret, det känner vi igen från Emergent Church. De som har följt det. Vi har följt det i många år. Jag brukar ta, när vi undervisar om ändens tid, brukar jag ta, jag har plockat olika citat genom åren för att se en väg vart det leder. Det börjar med att man ifrågasätter Guds godhet. Kan inte vara så här, vi måste omtolka här. Vi måste ändra det här. Och till sist så ifrågasätter man Jesus ställföreträdande död. Nej, det kan inte vara en ställföreträdande, det var bara en förebild. Och så vidare och så vidare. Till slut förnekar man evangelium. Och ett antal av dessa Emergent Church-pastorer är idag inom New Age. Vi har Rob Bell som exempel, Brian McLaren, och det finns flera andra som hänger med New Age-are, kända. Det här är alltså att gå långt utöver vad skriften säger, vill jag mena.
Det står i Johannes 1 och 12. Men åt alla som tog emot honom, Jesus, gav han rätt att bli Guds barn. Åt dem som tror på hans namn. Det är väldigt tydligt detta i Bibeln. Det finns många, många bibelverser mer att läsa. Jag råkade också höra häromdagen i bilradion. En känd, välkänd pastor och författare, kristen, sa ungefär så här. Jag talar inte om en Gud som kräver för eller emot, utan som ser en sökande, törstande människa. Det finns en källa där inne som väntar på att få grävas fram. Hör ni? Igen. Dessa New Age-tankar som försöker infiltrera och påverka oss. Gud finns redan i alla. Källan finns redan där. Den ska bara grävas fram. Men detta är inte vad Bibeln säger. Vi har inte den inre källan inom oss. Den får vi när vi sätter vår tro och blir födda på nytt. När vi sätter vår tro på Jesus Kristus som vår personliga frälsare efter omvändelse till på nytt födelse. Därför att Jesus är källan. Han är källan som vi får del av den helige ande, genom den helige ande. Som han ger åt dem som lyder honom, läser vi också i Apostlagärningarna, Petrus och Johannes 7 och 37. På den sista dagen, den sista största i högtiden, stod Jesus och ropade: om någon törstar, så kom till mig och drick. Här har vi källan. Levande källan. Livets första. Den som tror på mig, sa Jesus, ur hans innersta, ur hennes innersta, ska strömmar av levande vatten flyta fram, som skriften säger. Gamla testamentets löften. Detta sa han om anden som de skulle få som trodde på honom. Detsamma gäller än idag. Det krävs ett ställningstagande, ett beslut från vår sida för att ta emot Guds gåva. Därför accepterade inte Jesus heller att denna stora folkskara bara lättvindigt följde honom. Han talade om sant lärjungaskap. Och Bibeln är väldigt tydlig med att det finns två utvägar. Jag kunde faktiskt inte låta bli att skriva där. Vi kanske ska gå tillbaka till söndagsskolan. Johannes 3 och 16. Ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son. För att den som tror på honom inte ska gå förlorad, inte ska dö, bli en ruin, förstöras fullständigt, förgås, förlora allt, utan ha evigt liv. Inte sände Gud sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Men det kommer en dom. Och det finns en medvetenhet om detta i varje människa. För Gud har lagt evigheten i människans hjärta, står det. Det betyder att det finns en medvetenhet att det måste finnas något mer. Det finns också en medvetenhet hos den värsta ateist, agnostiker eller vad man än är, att det kommer en dom. Det är någonting där man får stå till svars inför sin skapare. Jag tror det finns hos alla. Det står inte här: det är bättre att du blir frälst nu så att du slipper straffet och blir frälst sen. Och det står inte: du kan tro och leva precis hur du vill, du kommer ändå bli frälst till sist. Det finns inga sådana bibelord. Och i vers 36, Johannes 3. Den som tror på sonen har evigt liv. Den som inte lyder sonen ska inte se livet, utan Guds vrede blir kvar över honom. Vreden är på grund av synden. Och det är den som Gud vill ta hand om. Men vi måste välja och säga ja.
Och vi läser från Matteus 25 och från vers 31. När människosonen kommer i sin härlighet och alla änglar med honom, det är Jesus som säger detta själv, då ska han sätta sig på sin härlighetstron och alla folk ska samlas inför honom. Han ska skilja dem från varandra som en herde skiljer fåren från getterna. Och fåren ska han ställa på sin högra sida och getterna på den vänstra. Så hoppar vi till vers 46. Och dessa ska gå bort till evigt straff, men det rättfärdiga till evigt liv. Samma ord här, aionos. Det finns de som tror, eftersom det står alla folk, så tror man att detta är nationer. Jag tror inte det, jag tror att det är människor det handlar om. Det finns ju inga nationer som bara är får, eller hela nationer som är getter. Det finns inget sånt, utan det, jag tror att det är människor det handlar om. Men här måste det vara konsekvent. För här säger man då, ja men evigt behöver inte betyda evigt, därför att det kan översättas på olika sätt. Det kan vara tidsbestämt. Ja, det är sant. Men det finns en orsak till att det är översatt evigt här. Det är samma ord för att Gud är evig, nämligen. Så antingen är det evigt straff eller evigt liv. Om det är begränsat straff, då är det också begränsat liv. Så då har vi inte alltså löfte på evigt liv. Det blir konsekvensen. Och då kanske inte heller Gud är evig. Det är samma ord. Jag kan bara inflika där att jag upplevde med att går man förlorad så går man liksom, ja, helvetet är inte ett ord egentligen som finns direkt i Bibeln, men det är ju det som används, Gehenna, eller man går förlorad. Jag minns ju att man fick höra detta, att då är det liksom samma straff för alla och det är samma för, ja, Svensson som för Hitler ungefär. En vanlig medborgare som en fruktansvärt ond människa som har mycket ont. Det tror jag inte på, faktiskt. Det står att vi ska dömas efter våra gärningar. Alla ska stå sig svars för sina gärningar, och det finns flera exempel där Jesus själv beskriver att en får många slag och den andra får mindre beroende på hur man har levt och hur man har handlat och så vidare. Så jag tror att det finns olika straff, därför att det står att Gud är en rättvis domare. Och här i en jordisk domstol så döms inte en mördare och en våldtäktsman till samma straff som en snattare, till exempel. Jag tror att det finns olika straff, för Gud är rättvis. Men hur detta går till och hur Gud, det är inte vår sak. Därför att Gud, han låter oss inte se in i det, få veta det. Utan vi kan lita på att Gud är en rättvis domare som aldrig gör några misstag. Och det räcker. Det räcker. Men att man går förlorad, det vet vi. Om man inte har Jesus och evigt liv i honom. Allt ska upprättas, ja visst. Men det ska upprättas i Jesus Kristus. I honom, inte utanför honom. Och allt är skapat till och för honom, står det. För utan Jesus är vi förlorade, vi går förlorade. Återupprättelsen sker i Kristus, därför att han är arvtagare med stort A. Han är arvtagaren till allt, läser vi i Uppenbarelseboken. Till hela skapelsen. Det Gud har skapat. Och vi väljer om vi vill vara med i den nya skapelsen. Om vi säger vårt ja till honom. För då står vi som medarvingar till Kristus, står det. Men det är inte så att vi har något arv i oss själva. Utan det är i Kristus som vi är medarvingare. Precis som vi har ingen egen rättfärdighet. Var och en. Nej, det är i Kristus vi står som rättfärdiga. På grund av hans rättfärdighet. Inget annat. Det finns ett innanför och det finns ett utanför. Som Bibeln talar om. Jag vill ta ett par till citat. Från de som då går ut med denna läran att alla ska bli frälsta. De säger också en gång frälst, alltid frälst. Att man kan inte förlora sin frälsning. Och jag fick den här kommentaren. Om vi vore frälsta av gärningar skulle vi kunna förlora vår frälsning. Men nu är frälsningen av nåd och Gud kan inte ångra sin kallelse och sina nådgåvor. Romarbrevet 11:29. Och
nu känner jag ju väl till Romarbrevet 11. Så jag gick ju i taket när jag läste detta. Men snälla någon, hur kan man få ta denna meningen till att få det till att alla blir frälsta? Hela detta kapitel handlar om Israels utkårelse och kallelse. Men alla judar, alltså Israel och judarna, alla judar tog inte emot Guds frälsning. Alla judar har inte blivit frälsta. Och detta har inget att göra med alla människors frälsning. Hela kapitlet handlar om något helt annat. Och vi kan läsa ett par versar, Romarbrevet 11:27. Och detta ska vara mitt förbund med dem, sa Gud om Israel. När jag tar bort deras synder i fråga om evangelium är det fiender för er skull. De förkastar ju sin messias då. Men i fråga om utkårelsen, alltså Guds kallelse, är de älskade för fädernas skull. Till sina gåvor och sin kallelse kan Gud inte ångra. Nej. Finns ingen ersättningsteologi. Det är det Paulus är jätteskarp emot här. Tro inte att Gud ångrar att ta tillbaka sin kallelse. Men varje Israel, varje jude, varenda en i detta folk måste själv välja. Ja eller nej. Precis som alla andra människor. Ja, vi kan ju läsa om detta när man förvränger det Paulus har skrivit. Petrus varnar för det i 2 Petrus 3:16. Obefästa människor som förvränger det han skrivit till sitt eget. För där står det om faktiskt. Och Paulus skriver själv i 2 Korinthierbrevet 4:2 att han använder inga knep. Inget hemligt, ett makeri, ingenting sånt. Han förfalskar inte Guds ord utan lägger öppet fram sanningen. Det som står. Låt skrift förklara skrift och summan av Guds ord är sanning. Försök inte förvränga, förvrida, omtolka, omdefiniera. Då är man farligt ute. Jag tycker att man blir bedrövad. De fyra punkter som jag såg i detta och som är ganska typiskt. Det är typiska tecken på en villolära. Man utgår från en vers, en mening, tagen ur sitt sammanhang och gör en lära. Punkt 2. Konsekvensen är en förblindelse, för jag kan inte förstå på annat sätt. Så att man omtolkar bibeltexter som är klara och tydliga. Punkt 3. Man omdefinierar ord som till exempel evigt. Det behöver inte betyda evigt som vi tror eller frälst. Kanske inte betyder det vi alltid har trott. Och punkt 4. Man ställer två extrema uppfattningar emot varandra. Man kanske nämner fler, men ofta är det så att man antingen tror du att helvetet är en brinnande sjö och dit hamnar alla som inte tror oavsett vad de har gjort eller inte gjort och det. Alltså två väldigt extrema, antingen tror du si eller också tror du så. Och det är också typiskt villolärare. Det är ju i värsta Ulf Ekmans stil att tror du inte att Gud alltid vill hela alla så tror du att Gud kastar sjukdomar på människor ungefär. Det är ju så det har låtit ibland. Jag tänkte gissa om djävulen är desperat. När han till och med vill få oss att tro att han en dag ska bli räddad. Och få oss att glömma vad Jesus har sagt. Om denne alltigenom onda varelse. Jag tror han är väldigt desperat i vår tid. Jesus talar om att beräkna kostnaden. Ja. Och den andra delen, det tar han upp en armé. Du har en armé på 10 000. Och möter en fiende alltså, som har 20 000. Då måste du sätta dig ner och beräkna. Klarar du av detta? Och frågan är här. Har vi råd att säga nej till Jesus? Nej, det har vi inte. Vi har inte råd att säga nej till Jesus. För vi har en fiende som är otroligt mycket starkare än vi. Själafienden. Och att sluta fred med själafienden är samma som att sluta fred med synden. Och då är man under fiendens kontroll och makt. Som jag skrev här och vi hörde i inledningen här. Och hans syfte är det att stjäla, slakta och döda eller förgöra. Om inte Jesus får ta hand om våra liv som vi sjöng här innan
jag nu lämnar allt till Jesus, till dig, Herre. Om inte han får göra det, ta hand om våra liv helt och fullt, då har vi inte en chans emot de antikristliga krafter som sveper över världen idag. Utan Jesus har vi inte en chans. Vi behöver honom varje sekund, varje stund, varje dag, varje ögonblick. Men jag råkar hamna faktiskt, när jag satt och förberedde för i början på veckan här, och läste. Och läste i andra krönikeboken, där det står, beskrivs om en armé, en kung som mötte en armé som var precis som Jesus beskrev, dubbelt så stark, dubbelt så stor som han själv. Det var kungen i Juda, andra krönikeboken, och det är kapitlen 12 och 13 där. Han möter en armé. Han möter nämligen kungen i Israel, alltså Nordriket. Och Abia var kung i Juda i Sydriket. Och Nordriket attackerar Sydriket med en dubbelt så stor armé. I Nordriket i Israel, för att bara kortfattat beskriva situationen och bakgrunden, det var att det var ett väldigt stort avfall och förfall på grund av det i Israel under kung Jerobeam. Man bekände sig som Guds folk naturligtvis, men man hade tagit efter hedna folken, infiltrerat och blandat upp och blandat ut det Gud hade talat. Och man hade också infört bilddyrkan, som ju är förbjudet egentligen i det andra budet, som har liksom plockats bort, ni vet, i våra 10 budord. Men det står ju i andra Moseboken 20, andra budet, att man inte får göra sig någon bild eller bildstod och så vidare. Och här kan innefattas allting som man tror är ett medel för att närma sig Gud. Du kan inräkna statyer, Madonna-statyer, radband, ikoner, vad du vill, som du, när det blir till ett syfte att man tillber och tror att man kan närma sig Gud. Det här är förbjudet. Det är en avgud. Det här är människan som formar sin egen gudsbild. Men vi läser från andra krönikeboken 13 och från vers 4. Abia steg upp på berget Semarajim, Efraims bergsbygd, och sa: hör mig, du Jerobeam, och ni hela Israel. Skulle ni inte veta att det är Herren Israels Gud som har gett kungadömet över Israel åt David för evig tid, och åt honom själv och hans söner genom ett saltförbund? Och nu menar ni er kunna stå emot Herrens kungadöme som tillhör Davids söner, eftersom ni är en stor skara och har hos er de guldkalvar. Man hade ju 2 guldkalvar här som gudar, som man tillbad, som Jerobeam gjorde till gudar åt er. Har ni inte drivit bort Herrens präster, Arons söner och leviterna, och själva gjort er präster så som andra folk gör? Vem som än kommer med en ungtjur och 7 baggar för att bli prästvig får bli präst åt de gudar som inte är gudar. Här ser vi konsekvensen av detta avfallet. Man tar in hednisk religion, blandar in världens ande, antikrist ande som det är här. Man drev bort de som höll sig till Guds ord och Guds löften, och man tystar Guds profetiska tilltal. Känner vi igen det? Jag tror vi känner igen det idag. Man driver bort de som håller sig till Guds ord och älskar Herren och hans ord, och man tystar profetiskt tal när det kommer från Herren. Här struntar man alltså i Guds bud, både när det är tillbedjan och ledarskap och prästerskap. Man tog lätt på Guds ord och Guds vilja och kallelse. Och när jag läste detta så kunde jag inte låta bli att tänka på en liten jämförelse med det man, som det kan vara idag. Du är vd, eller du är företagschef. Du ska bli ledare här i vår kyrka. För alla kan ju bli ledare. Och alla kan profetera. Vi lär dig hur du ska profetera. Och alla kan hela.
Det kan du lära dig i våran helande skola. Ja, det är vanligt idag. Och dröm stort, för Gud kommer uppfylla dina drömmar. Ja. Det är bara det, fungerade inte så i Guds rike. Det fungerade inte så i Guds rike. Det är Gud som är Gud i Guds rike. Det är Jesus som är kung i Guds rike. Inte vi. Vi fortsätter att läsa i andra krönikeboken i vers 10. Vi förstår här att i denna situation så höll kung Abia i Juda i sydriket fast vid Guds bud och Guds löften och förtrösta på Gud. Han sa så här: men vi har Herren till vår Gud och vi har inte övergett honom. De präster som gör tjänst inför Herren är Arons söner. Och leviterna sköter tempeltjänsten. De offrar åt Herren varje morgon och varje kväll brännoffer och väldoftande rökelse. Och de ordnar med bröd på bordet av rent guld och med den gyllene ljusstaken så att lamporna på den lyser varje kväll. För vi håller vad Herren vår Gud har befallt oss att hålla. Men ni har övergett honom. Och se, Gud är med oss. I spetsen för oss. Och vi har hans präster med larmtrumpeterna för att blåsa till strid mot er. Ni Israels barn, strid inte mot Herren era fäders Gud, för ni kommer inte att vara framgångsrika. Men Jerobeam hade låtit omringa dem och lagt ett bakhåll för att falla dem i ryggen. Så stod de nu mitt emot Juda män och hade sitt bakhåll bakom dem. När Juda vände sig om och såg att de hade fiender både framför sig och bakom sig, ropade de till Herren och prästerna blåste i trumpeterna. Och sen kan man fortsätta läsa dem upp av ett härskrig och hur Herren gav dem en stor seger. Fienden var både starkare och listigare. Men det kvittar om motståndet är dubbelt så starkt. Och det kvittar hur stark den är. När vi går med Gud och när han går före har vi inget att frukta. Vad som än händer, vad vi än möter. Om vi går med honom, vi litar på honom och vi lever i lydnad till hans vilja. För Jesus har segrat, han är segraren. Om vi har fiender både bakom och framför så är det han som har segrat och är segraren. Och Paulus skriver i Romarbrevet 8:31: är Gud för oss, vem kan då vara emot oss? Om Gud är för dig, vem kan då vara emot dig? Håll ut och fortsätt och förtrösta på honom och lita på honom. Ofta är det som vi samtalar här innan. Ofta är det så att Gud kommer när vi är färdiga att ge upp. Då kommer han. Och så kanske vi tänker att det blir kanske inget ändå med det där löftet. Eller med det där som man fick av Herren. Men så kommer det när vi minst anar. Ofta är det så. Men vi ska aldrig ge upp. Abia hänvisar här till ett saltförbund. Ett saltförbund. Och detta förbundet, det pekar ju hela tiden på Messias. Dens mode, Jesus. Det var löftet till David för evig tid. Och det uppfylldes ju till 100% i Jesus. Ett saltförbund innebar att det var ett orubbligt och evigt förbund. Något som består. Och detta löftet består för det vilar på Guds ord och Guds löften. Det kan ingen rubba. Det kallas ju också ett nådesförbund eller ett fridsförbund. Annan benämning. Det finns så mycket att säga om detta. Det står ju också att alla offer i Gamla testamentet skulle offras med salt. Inte socker, som vi kanske gärna gör. Men det står faktiskt ska offras med salt. Och det har ju olika funktioner, salt, som vi vet. Det smaksätter och det hindrar förruttnelsen. Det var ju så man använde salt. Det hindrar förruttnelsen, alltså moraliskt förfall då. Jag vill bara lägga fram de här tankarna. Jag tänker att salt står för renhet. Det står för både nåd och sanning, kärlek och skärpa. Och det är ju att ha salt i sig, det är att leva i Guds förbund helt enkelt. Guds evangelium. Och när vi lever i Guds förbund, då får vi både mod och kraft för det som Gud leder oss till.
Att ha salt i sig, att leva i Guds förbund. Och i Esra 4:14 där finns ett uttryck där man sa, vi äter palatsets salt. Och där får vi förklarat att det betyder att man stod i kungens tjänst. Man stod i kungens tjänst, det kan vi överföra då på. Vi står i Guds tjänst. Och Jesus varnar för att förlora sin sälta. Man kan förlora sin sälta. Vad är det? Jag tror att det är samma som står om i Uppenbarelseboken 3. Tills församlingen i Laodicea. Ljumhet. Man hade svalnat. Man hade kallnat. Många falska profeter kommer att gå ut, sa Jesus. Och därför kommer kärleken hos de flesta kallna. Därför varnar Jesus. Förlora inte sältan. Om vi upplever det så får vi be om Guds kärlek igen. För hela Bibeln och hela Gamla testamentet igenom ser vi hur snabb Gud är att förlåta när vi människor omvänder oss. Hur snabb han är att förlåta den som bekänner. Direkt är han där och möter. Och vi får be, och det får vi göra många, många, många gånger i livet. Jesus, fyll mig med din kärlek. Jag vill älska dig av hela mitt hjärta. Och det är bara han som kan göra det möjligt i våra liv. Men Jesus säger också det, jag önskar att du vore antingen varm eller kall. Det värsta av allt är ljumhet. Man lurar sig själv. Och ljumheten här i detta sammanhang berodde ju på pengar och rikedom, framgång, det jordiska som hade tagit över. Så att kärleken till Jesus hade svalnat. Så blir det också om vi låter världens ande och allt detta inta våra liv eller påverka, så blir vi både kraftlösa och värdelösa i tjänst för Gud. Precis som saltet. Jesus säger det är värdelöst. Det går inte att använda till någonting om du har missat sin sälta. Vi får be om Guds kärlek. Gud är kärlek, men han är också helig. Och lärjungaskap, sant lärjungaskap, det hör vi när Jesus talar att det handlar om antingen eller. Ja eller nej. Allt eller inget. Och han säger också i Lukas 9:24, den som vill bevara sitt liv ska mista det, men den som mister sitt liv för min skull, han ska vinna det. Ett bibelord som vi känner väl till säkert allesammans. Och när vi har sagt vårt fulla ja, då förstår vi, då vet vi vad han menar, Jesus. Vad det handlar om att vinna sitt liv. Att vinna det verkliga livet. Som verkligen är värt att leva. Som är evigt. Man kan ju tala om tre punkter. Att vi är frälsta och vi blir frälsta och så vidare. Man, ni vet, i hoppet är vi frälsta och här är vi frälsta. Tron på nyttfödelsen är ju början på vägen. Det innebär att vi är frälst, vi är frikända från syndens straff. Frikända från syndens straff. Och sen lever vi med Jesus, det som kallas helgelse, när han formar våra liv, förändrar, förnyar vårt sinne, som vi läser Romarbrevet 12:2. Då blir vi frälsta från syndens makt mer och mer. Genom korsets verk i oss. Och så brukar vi tala om slutfrälsning. Och det är ju vid uppståndelsen och förvandlingen när Jesus kommer tillbaka. Och då blir vi frälsta, säger man, från syndens närvaro. Och få leva ett evigt liv. Så först är vi alltså frikända. Fria från syndens straff. Och när Gud får verka i våra liv, vi tar vår kors och han får göra sitt verk, då blir vi mer och mer befriade och frälsta från syndens makt. Och till sist, när Jesus kommer, då blir vi frälsta från syndens närvaro. Att ta sitt kors och följa Jesus, det handlar ju alltså om överlåtelse till honom. Och det vi upplever och kanske upplever i den stunden som förlust, det är ingenting mot det vi vinner i honom. Den vinst vi får, det andra är inget värt. Ingenting. Amen.